Jag är riksdagsledamot sedan 2014 för Sverigedemokraterna och har jobbat i näringsutskottet sedan dess med energifrågorna. Sverige har ju goda förutsättningar att faktiskt nå de klimatmål som är uppsatta och där vi kan se att vi har redan i praktiken fossilfri kraftproduktion sedan lång tid för att vi tidigt satsade storskaligt både på vattenkraften men även kärnkraften och det gäller ju att använda de styrkorna. Ja, allt talar nog idag för att vi kommer få se ett kraftigt ökat elbehov i framtiden och det är ju utifrån att vi vill bli fossilfria och där elen kommer vara en möjliggörare. Vi kan se att under den tid vi har jobbat med energieffektivisering inom industrin så har det nästan alltid slutat med att vi kanske sammantaget använder mindre energi men mer el. Och nu när vi då ska i framförallt transportsektorn, om vi ska göra stål utan fossilt kol, ja, då kommer vi använda väldigt mycket el. Men det sker ju också med till exempel datacenter och inom vissa andra delar av industrin där man kommer att använda just el istället som energibärare istället för någon annan energikälla man har idag. Och det här allting sammantaget talar ju för att vi kommer få se ett kraftigt ökat elbehov. Och att vi från politiskt håll inte fokuserar på detaljerna, exakt vilka kraftslag och exakt vilka lösningar utan kanske mer kan enas kring brett, vad vill vi att kraftsystemet ska präglas av? Sätta upp ett mål för leveranssäkerhet, att vi ska ha 100% fossilfritt. Men även att man då kanske funderar på vad är det för någonting ett fungerande kraftsystem präglas av. Och där kan vi se att vår befintliga marknadsmodell klarar av att leverera energi men har väldigt svårt att leverera just de här systemstödtjänsterna med som våra synkrona generatorer kan ge oss idag. Där vi nu ser att vi har inte tillräckligt med svängmassa, vi har inte tillräckligt med reaktiv effekt. Och då måste vi nog kanske hitta en marknadsmodell som bättre fångar upp det här för hur vi kan ha ett fungerande kraftsystem även i framtiden. Några förslag som vi faktiskt är ena med om vi tittar på framförallt kanske Vänsterpartiet, Centerpartiet och Miljöpartiet är ju att ersättningsfrågor till exempel till lokalsamhällena vid etablering av elproduktion och där vi kanske ligger närmast Centerpartiet uppfattningen om att det här ska ju kanske gälla även när det handlar om ledningsgator eller när man bygger ut andra industriella processer att det måste finnas kommunala, regionala incitament att jobba med de frågorna, att bidra till elektrifiering bidrar till att man kan industrialisera Sverige med ny teknik och där vi kommer använda mycket mer el. Någonting som jag varit glad för i alla fall som vi kunnat samla familjen kring det är väl ishockeyintresset i Oskarshamn och kunna åka iväg för att följa laget och vara med på både bortamatcher och hemmamatcher och som har blivit en väldigt trevlig aktivitet som verkligen involverar hela familjen. Jag har jobbat som reaktoroperatör tidigare vid en av kärnkraftsreaktorerna i Oskarshamn på Oskarshamn 1 och det är väl en känslan av att dra ut styrstav ur härden och kunna se effekten tillta och just trycka på en sån gaspedal som är ju betydligt mer än att sitta i en bil och köra och det är en oslagbar känsla. Just det omställningsarbetet och för många hushåll så tror jag absolut lagringsfrågor att kunna lagra el indirekt på antingen med batteriteknik eller vätgas som har väldigt stora förutsättningar att påverka synsättet och vad som är möjligt och inte möjligt. Investera i bara en sån sak som LED-lampor var rätt roligt att börja komma. Där man kunde räkna på drifttimmar på alla glödlampor hemma och kunna se vilka lampor är lönsamt att faktiskt investera i för att byta till LED-lampor. Man tittar på olika värmepumpar och styrning utav dem på olika sätt. Ja. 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 Ja.